Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt Fortnite-avsnitt här på min kanal. Gott om folk om. Nu är det så att de har släppt en liten ny detalj i itemshoppen. Eller ja, egentligen inte itemshoppen så, utan det är i den här limited time offers. Som kostar 39 kronor, riktiga pengar. Så har man inga pengar, nu ser inte ni, vi gör så här. Har man inga pengar så ska man definitivt inte köpa de här grejerna, för man blir inte bättre av det. Det är bara kosmetics, det är bara för att det är fint och vackert att kolla på. Så har man inga pengar, köp inte det här för guds skull. Men om det är så att ni köper det ändå, så får ni jättegärna använda mig som supporter creator här. Chris Whippet heter jag. Nice! Tack så hemskt mycket för det. Jag ska i alla fall gå in och köpa den här. Och då får man V-Bucks. Man får backbling, man får den här gubben och man får en harvesting tool. Jajamän. Så låt dem oss köpa den, gott folk. Då har vi Seeker. Vi har en backbling. Den här kommer jag nog inte använda rakt. Men jag kommer equipa den och jag kommer equipa den här Street Blade. Så där, gott folk. Då hoppar vi rätt in i en match. Då får vi se vad som händer där. Oj, vi måste sätta på den här också. Hej, hej. Jag är tillbaks. Ja, hoppar vi rätt in i matchen, gott folk. Jag undrar varför de där flygplanen kommer med bussen och inte varför de inte kommer med bortifrån Chimera där. Eller vad den heter. Vänta, nu är den på olika ställen varje gång, den där Chimera. Nej, det är ju våran startö ju. Nu ska vi se här. De har ju lagt in en Pantera. The Black Panther. Här borta. Den här är ju ny. Den här lilla Black Panther... heter det? Ön. Eller Black Panther... statyn här. Nu är det ju så att han som spelade Black Panther i Marvel-filmerna har dessvärre gått bort i cancer. Vilket är skittråkigt. Jättetråkig nyhet. Det är naturligtvis tråkig nyhet när vem som helst går bort i en sjukdom. Men jag tror det är därför de har lagt in den här statyn här faktiskt. Vänta nu, kan man komma åt den här? Ha! Nej! Åh, oh, gud! Aj! My god, hur kunde jag inte... Jag kunde inte få tag på den där kistan. Vi testar det en gång, tolv. Störande dock. Är det bara en... Är det bara en... Vänta nu, kan man gå upp på det här? Gott folk, om jag ramlar ner här nu så är jag död. Nej, det är jag faktiskt inte. Nej, men snälla, kan jag inte bara få... Komma upp i... Men snälla, kan jag inte bara få komma upp i hans mun, du vet? Fan, mäckigt ställe de har lagt den kistan på. Inte för sån, men shit, vad mäckigt ställe de har lagt den kistan på. Tur att vi hittade lite first aid här bara. Så, testar vi igen. Ah, jag säger då det. Boink. Vad var det vi fick där? En pistol. Okej, vi fick en pistol, gott om folk kom. We got a pistol. Så, alltid något. En rift ju. Undrar vart den här ön kommer ifrån. Det ser ut som att de har plockat upp den ifrån jorden någonstans och bara lagt dit den. Ska vi inte göra det fatabla misstaget här och dö för att vi inte har bygg. Det har vi gjort tillräckligt med gånger i vårt liv. Så låt oss wasta lite tid här. Nej, men kolla här. De har tagit bort pontonerna och skit. Fan vad nice. Jag gillar inte dem. Undrar vart man får komma när man hoppar in där riften där. Vi kan kolla på det sen. Först och främst måste vi hitta något bättre vapen, tror jag. Eller mer vapen, rättare sagt. Har de ändrat ljuden på den? Det låter nästan så. Så. Jag skulle kunna bli glad för en hagel faktiskt. Det hade jag kunnat bli glad för. Okej, vi tar den här istället. Så.
Så gott folk, då tror jag vi är fit for fight för att bara sticka in och kriga lite. 32 pers kvar. Nice. Folk drar av väldigt snabbt i vanlig ordning. Och här borta är det lite mer healing. Nej, det var inte healing det där. Har det någon som har sprungit upp och tagit det O-et där? Jag vet inte ens om det där O-en är till för om jag ska ta det. Det är säkert någon challenge. Tackar. Här har vi en hagel. Men vad är det? Det är pump. Charged pump. Dud, dud. Vi tar den gott folk. Charged pump är bättre än inget, eller hur? Är det det dock? Det är ett proffs, gott folk. Vi har att göra med ett proffs här. Vi gör så här. No, not today. Oj. Oh. Kom hit! Fan vad han hittade. Ha! Ha! Fick du din lille rökare? Så går det när man jävlas med Whippy Dip. Du fick inte ens ett enda... Och vad hände med den bilen där? Inte ett enda skott fick du in. Och då fick jag ha den här sketna charged shotgunen som jag inte tycker om. Ah! Hur känns det? Outplayed! Jävlar vad jag jinxar detta nu, gott folk. Jag jinxar detta totalt nu när jag säger så. Det gör ingenting. Vet ni vad? Han blev outplayed. Totalt. Av lilla mig som suger på detta spelet. Det kändes bra, gott folk. Det där kändes bra. Kan vi få en liten tumme upp för det? En liten tumme. Tycker nästan vi förtjänar en liten tumme i alla fall. Oh my god, hallå. Hallå. Oh, hallå. Vad massa goda grejer vi får nu. Massa goda grejer. Kolla här, vet du. Ännu mera healing. Så. Vad ska vi göra nu då? Ska vi sitta safe i båten här? Vi kan sitta still här, tror jag. Det är någon som har... Jag tror inte han var så intresserad av att få den här. Han var mer... Åh, tack. Han var mer intresserad av att få den här O-et här uppe. Ur collecting floating rings. Aha. That's it, eller? Ingen mer? Okej. Okay. Det här är healing tower nu, folk. Kolla! Oh my god. Healing tower. Om det skiter sig nu. Om det skiter sig nu, gott folk. Då vet vi att det här... är healing tower, okej? Okay? Nej, jag kunde inte. Jag ville ha dem uppe på den. Mm. Så. Det är ingen som ser dem. Healing tower.
Healing Tower i Fortnite. My god, vad stor den där pantan är. Nu är frågan, ska vi... sätta ut den fällan tänkte jag säga, men det... var precis det vi gjorde. Tänker utifrån att det kommer någon liksom, springer in här. Cirkeln är ju trots allt här ändå. Jesus. Ja. Vi behöver inte oroa oss för... healing i alla fall. Problemet är väl att komma ihåg vart all healing var dock. Ska vi göra så här, gott folk? Oh my god, det ska vi inte alls det. Jag ska ner och hämta material. Det var en kista där inne. Inte jätteprioriterat dock. Hej, här är ju... här är ju en fälla till. Vi borde bara sätta ut den någonstans. Var ska vi... här. De låter förbannat mycket när man sätter ut dem. Jag skulle önska mig en sniper nu bara. En sniper som är min setup komplett här. En kill, 10 pers kvar. Vad är det som har hänt med det här spelet? Ni behöver inte svara, jag vet redan. Aj, aj, aj. Det kan ju också vara för att jag bara hängt i Misty Meadows. Vet ni vad det betyder? Är det mer healing? Att jag kommer vinna den här matchen. 100%. This is my game to win. This is my game to win. Jag såg att det var någon som sprang här. När jag säger sprang så menar jag egentligen hoppade i vattnet. Ja, där har vi dig. Ser ut som ett pro. Ser ut som ett pro. Var tar vi han? Där. Klonk! Jävlar vad arg han blev. Kom till... du har hi... jag kommer hajen. Vad är det för något proffs du vet? De ska envisas med att bygga. Ah. Envisas med att bygga så mycket så han tar kol på sig själv, du vet. Fan, den där charge alltså, det är ont. Rätt i ansiktet. Här då. Rätt ner till hajen. Massa godlåt där. Jag tänkte vi skulle ta hila först bara. Vi ska hämta massa loot här.
den här hajen kan sluta vara jobbig bara. I saw you. Problemet här är att vi har nästan inget bygg längre. Vi får sticka härifrån. Vi måste loota lite bygg åt folk. Nu bråkar han med hajen, du vet. Av alla grejer han kan bråka med så bråkar han med hajen. Aj, mitt knä. Fan, det där var ju en riktig svettig rackare alltså. Jag tänker på att vi måste skaffa lite bygg. För det är så här jag brukar döda folk. Utan bygg. I endgames. Det känns inte som att jag får så mycket bygg heller utav det här. Eller hur? Undrar vart. Vänta nu. Hade inte den här snubben en shotgun? Jag vill säga en sniper. Han som jag dödade. Jag är rätt säker på att han hade det. Jag är rätt säker på att han hade en sniper. Undrar om hajen åt upp den. Kan hajar ens göra det? Äta upp saker. Kolla här, du vet. Det är här jag ville. Åh, gud hjälp mig. Om ni bråkar så ska jag så loota här lite. Ingen av dem har dött den, tror jag. 5 av 5 är kvar. Nej, bra. Där dog en. Oh, där kom den, gott folk. Den tackar vi för. Då gör vi så här. Nej, vi vänta. Där har vi den. Där uppe står någon och healar. Ja. Det är okej, gott folk. Det är okej. Låt dem heala. Undrar om vi hinner att ta den här riften. Nej, det gör vi inte alls det. Vi gittar. 3 perskar. God. Medan de håller på och bråkar så kan vi ta oss in i mitten här. Jag sa att vi skulle vinna den här. Okej då, jag får inte jinxa det, men jag tror definitivt vi kommer vinna den här alltså. Titt på dem. Där står du. 3, 2, 1. Stå still då. Så. Nu har vi crackat dig. Kommer hajen. Hon är under oss här någonstans. Ja. Det värsta är att vi har 2 stycken oraser. Vi har ingen med bygg heller. Wow! Gott om! Jag kan inte hoppa upp och ansa. Jag spelar faktiskt inte detta spelet alls mycket längre. Jag spelar det väldigt, väldigt sällan. Men gott om folk om. Där har vi den. Jag sa det. Vinst. Vi räknar med vinst här på kanalen. Landar på Black Panther. Köper det nya skinnet. Får möta 3-2 pers i endgame, varav fan svettiga rackare alltså. De var helt lagom svettiga för mig. Gott om folk om. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera nu så ni inte missar
nästkommande avsnitt här på kanalen. Tänk på det. Det går att prenumerera. Det kostar ingenting. Det är bara att trycka på lillknappen. Så får man upp notisen när jag antingen går live eller lägger ut avsnitt. Men gott folk, vi ses i nästa avsnitt. Ha det bra! Hej då!